dagen före dopparedagen. 100 meter från gårdagens dödsök. Jag parkerar bilen på en parallellgående väg som jag vet att är mindre trafikerad. Går till platsen som är utmärkt med en plastpåse på en av vägreflexerna. Polisen informerade mig om att bilisten som körde på rådjuret inte uppfattat att rådjuret klarade olyckan och haltade därifrån. Jag vill rikta ett tack till bakomliggande bilist som ringde in och anmälde viltolyckan och informerade polisen om att rådjuret var skadat. Nu har Hector just fått upp spåret på rådjuret. Innan detta eftersök är avklarat kommer jag vara tvungen att släppa Hector för att stoppa rådjuret. Jag kunde se rådjuret ta till flykten långt bort mellan träden.
Jag hade hoppats på att få en skottchans på rådjuret. Men det känns som att vi inte kommer att få den chansen. Så jag väljer att släppa Hector. Vänta. Varsågod. Thank you.